Så tror jag vi var igång här. Ska spela in och allt verkar bra. Tanken med de här måndagarna är att vi kodar lite och sen det blev lite mer avslappnat än en sån här vanlig genomgång eller en föreläsning. Men jag helt enkelt kodar på. Jag försöker prata under tiden som jag gör saker och sen får vi se. Så stöter vi på problem och sen försöker vi lösa de problemen under vägens gång. Så jag tänker att det som vi liksom kommer göra är ju i mångt och mycket att utgå ifrån det materialet som finns på DBWeb och liksom jobba med de koncepten som finns varje vecka. Men vi även liksom diskuterar vissa saker och ni får jättegärna komma med frågor eller funderingar eller hjälp, hejarop på vägen här. Både i chatten och vill man så kan man ju unmuta. Annars så löser vi det här tillsammans tror jag. Och tanken är ju att vi ska bygga en liten app för sådana här smultronställen runt omkring oss själva. Så just till den här gången så har Andreas och jag varit ute och fotat lite, eller jag hittade något på Wikimedia. Lite bilder här i Karlskrona som vi då ska visa upp i en app. Och sen kommer vi, som tiden går, så ska vi försöka få in det med hjälp av formulär. Vi ska få in det med hjälp av webb-API till exempel. Kamera, vi ska visa upp vart de är på en karta och lite så när vi kommer lite längre fram i kursen när vi kan det. Sen ska vi självklart jobba lite med login och allt sånt här som vi har jobbat med tidigare. Så det ska nog bli en spännande liten resa. Sen verkar det ju vara så att det finns två måndagar under den här läsperioden som det inte finns någonting. För att det råkar vara annandag påsk och det råkar vara första maj. Men det löser vi då. Då får vi se hur vi löser allt det här med den här appen och hur vi kan jobba med den. Men det ska nog bli bra också. Så jag tänker att vi börjar helt enkelt. Och som med allt när vi ska visa något på webben så behöver vi ju en HTML-sida. Och jag tänker att jag som vilken som helst tv-kock har fuskat. Så vi tar väl det här som finns i artikeln för Web Components i kursmedel. Så vi lägger in det i index.html-filen. Och då får vi ju då en HTML-fil som den ska se ut. Och det som egentligen är viktigt här är ju vissa få saker. Den här första Metaname Viewport är väldigt viktig för att vi ska kunna visa upp det i mobilen så det inte bara blir en stor webbplats. Sen är det viktigt att när vi laddar in våra JavaScript-filer så använder vi Type Module istället för Text JavaScript, annars så kan vi inte köra import. Och sen använder vi den här lilla taggen defer som säger att när vi väl har laddat HTML-sidan, då laddar vi in JavaScripten och exekverar den. För annars så har vi inte möjlighet för att vi hade också kunnat lägga det längst ner, men det här är lite snyggare och prydligare så vi har det längst upp i head här. Vi hade kunnat lägga det längst ner i bodytypen, men det som är viktigt är att vi laddar in all HTML innan vi kör JavaScripten, för annars så fungerar inte vår kod. Så har vi inte den här lilla defer-taggen här, så fungerar det inte riktigt som det ska. Men vi ändrar väl titeln här uppe till Smultron. Och sen är vi väl egentligen ganska bra på gång. Jag fuskar även lite och tar den här HTML-filen eller CSS-filen och klistrar in den. Så har vi i alla fall någonting att utgå ifrån. Så. Då börjar vi vara ganska bra på plats här. Då vill vi ju i den här appen, i det här sammanhanget, ha någon form av lista på de här olika ställen runt om i Karlskrona. Och för att vi ska kunna hämta det och för att vi ska kunna lägga till och så behöver vi ju en backend. Och jag la ju upp en länk till GitHub-repot för den här backenden i Discord tidigare idag. Och det finns ju även då. Jag har kickat igång den på något sätt här. Ska vi se var vi hittar den. Där, Smultron backend. Och sen med hjälp av Nodeman som ni är vana vid från databaskursen. Jag misstänker de flesta av er skulle kunna gå in och sätta er och titta. I alla fall de som har haft Node.js i databaskursen skulle kunna klura ut vad det här API gör. Än så länge så har vi två routes. Vi har en
root-URL som egentligen bara skriver ut någon tråkig text, och sen har vi en som hämtar de här platserna som ligger någonstans längst bak i en docklås. Så går vi till API:t, så får vi det här fallet upp. Oj, nu blev det litet. En hälsningsfras när vi går till root-URLen, och lägger vi till då i places, så får vi ut en array med lite data i, och där har vi då i det här fallet då 4 places, så lite användarnamn, e-post, namn på det stället som vi ska titta på. En URL till bilden, så det är ju bara klicka på den, så får vi upp en bild på någon Värmeparken grej här. Värmeparken är någon park som ligger där borta någonstans, för de som är med på distans främst, misstänker jag. Så dit ska vi väl också hitta någon karta någon gång när vi sen ritar in den. Och sen finns det ju breddgrad och längdgrad, latitud och longitud i alla fall, på de här olika platserna som vi då kommer använda sen i ett senare skede. Så tanken är egentligen att vi i den här appen, det här första kursmomentet, för att koppla till det kursmomentet som vi jobbar med, så gör vi en lista. Vi visar upp bilden och sen visar vi upp namnet och användarnamnet, alltså kanske latitud och longitud, lite beroende på vad vi hinner med och få till här. Så då är vi helt enkelt igång. Så låt oss då skapa en komponent som heter någon form av lista, och sen kan vi alltid liksom jobba runt med det lite. Så jag tänker att vi här så skriver vi places list, och då får vi då places list. När vi skapar de här egna webbkomponenterna så är det väldigt, väldigt viktigt att vi inte bara har ett ord. Vi får inte bara ha places eller places list utan den här bindestrecket. För alla vanliga HTML-taggar är bara ett ord. Och när vi skapar de här custom elements så är det viktigt att vi har två ord med ett bindestreck emellan. Eller ja, tre ord för också med ett bindestreck emellan. Men åtminstone ett eller två ord med ett bindestreck emellan. För då definierar vi att det är ett custom element. Så vi kommer ihåg det när vi skapar de här elementen. Då behöver vi ju även något sätt för då webbläsaren att förstå vad det här är. Laddar vi om här så skulle vi ju kunna gå till webbläsaren. Så låt oss egentligen göra det. Ska vi se vart vi hamnar här då. Kan vi gå till den här Smultron-report. Jag kommer i efterhand lägga upp även länk till det här report. Då kommer jag ha det. Så ni kan titta på det också. Och det kanske till och med kan bli någon form av del av kursreport också, misstänker jag. Här kan man ju använda till exempel Pythons inbyggda webbläsare. Jag ska bara kolla så jag inte har igång den där. Där kanske. Så. Pythons inbyggda webbserver, vilket jag har börjat anamma väldigt mycket. Väldigt, väldigt smidigt med en one-liner. I terminalen så kan man skriva Python 3-m. Minus m står för att man exekverar den koden som står precis efteråt. Inline då i webbläsaren. Eller i terminalen. Så det är egentligen det vi gör. Så vi använder modulen HTTP. Vi använder funktionen server på den. Och sen skickar vi med argumentet 9000 till den funktionen. Och det den gör är att den helt enkelt skapar en HTTP-server på port 9000 lokalt på datorn. Utgående från den katalogen som vi står i. Så när vi gör det så kan vi då gå till webbläsaren. Och här kan vi då skriva localhost 9000. Och då, precis som vi förväntar oss, så får vi upp en tom vit plats. Det enda vi egentligen kan se är ju här uppe. Ja, det vet inte katten om någon annan än mig kan se. Så står det Smultron, vilket var den titeln vi satte i HTML-filen. Och när vi den sen inspekterar så ser vi att under body så finns det en HTML-tag som är då places list. Och som vi vet om så kan vi ju döpa våra HTML-taggar till precis vad vi vill. Det som egentligen bara händer är att vi då ritar ut en div-tagg istället. Men det är ju inte riktigt det vi vill. Så därför så vill vi ju att JavaScript fångar upp oss och säga att hej hej, jag vet vad vi ska göra när vi har ett HTML-tagg som heter placeslist. Och det är precis det som vi då kommer att göra
när vi då ska skapa en klass och sen koppla den här custom elements med hjälp av den här custom elements define funktionen till då att varje gång att JavaScript då ser i läsaren eller i den HTML-koden som processat och här fanns ett element som jag känner till, då exekverar jag den här funktionen då någonting med callback och sen connected callback heter den. Och sen när den är klar med det så ser vi till att vi då gör den koden som heter install. Så det är väl nästa steg, tänker jag, att vi i vår kod någonstans här lägger till en map, tänker jag, vi börjar med, som heter då components. Och i den så lägger vi till en fil som i det här fallet då kommer döpas till placeslist.js. Så. Och då har vi då det som kommer att bli vår framtida klass. Så då kan vi då i main.js då med hjälp av import. Hade vi inte skrivit type module så hade det inte gått att köra import. Så i det här fallet så hämtar vi in klassen placeslist och sen kommer den vara från components och i den så vill vi ju ha placeslist.js. Så. Och sen finns det ju inbyggt i webbläsaren en funktion som heter custom elements. Och på den så finns det define. Och sen behöver vi ha ett namn för den och sen behöver vi ha en konstruktor eller då klassen som vi använder oss av. Och strängen är ju då placeslist. Och klassen vi vill är ju då placeslist. Så. Då behöver vi då i vår placeslist exportera en klass och man kan ju antingen definiera klassen och sen exportera den eller så kan man köra export default inline här. Precis innan då placeslist som vi då vill. Och sen är det väldigt viktigt att för det här är ett HTML-element som ligger i webbläsaren att vi då använder oss av då HTML-element-klassen ärva från den och det gör vi med hjälp av extends HTML-element. Vi hade i vårt om vi bara använde Firefox hade vi kunnat extenda mer specifika element, men i och med att vi gärna vill använda annat än just Firefox så hämtar vi alltid från HTML-element, annars hade vi kunnat använda ett lite mer specifikt element, till exempel ett listelement eller liknande. Men det vill vi ju då inte. Varför klagar ni över det här? Vi ser bara till att allt fungerar. Så därför så initierar vi, eller skapar vi funktionen Connected Callback. Och i den så använder vi oss av this.inHTML. Och det som då händer är ju att this refererar tillbaka till den klassen som vi är i just nu, så det är placeslist. Men i och med att vi har ärvt från HTML-element så pekar ju this.inHTML då tillbaka till det här attributet inHTML som ligger på HTML-elementet. Så det vi ärver ju egentligen, eller vi använder det som ligger på en nivå upp då. Vi ska väl H1, places och sen H1. Kommer se i lite senare kursmoment hur vi kan använda alla attributen egentligen och alla funktioner som vi är vana vid från JavaScript. Så till exempel när vi skapade element eller till element i föräldraelement i JavaScript-kursen så använde vi append child. Den kan vi också använda här. Så this här refererar hela tiden tillbaka till klassen men sen i sin tur då till HTML-elementet. Och då precis som för vilket som helst annat HTML-element som vi då kan till exempel med hjälp av getDocument eller getElementById få in så kan vi använda det på det här sättet som vi använder här då. Vi sparar och sen laddar vi väl om hemsidan. Jag upplever ofta att man behöver ladda om med Shift R eller Control Shift R. Och inte ens det verkar fungera här, men vi får ju någon form av fel. Så vi lär väl gå dit och titta det. Nu var den nog så elak här i vår main.js att inte lägga till en
ändelse. När vi har laddat saker i Node, till exempel i kursen.was som programstudenterna går, så har man ju ofta skippat .js eller .ts eller vad det nu heter, beroende på vilken TypeScript eller JavaScript eller vad man nu använder sig av. I det här fallet så behöver vi ladda den riktiga filen, så vi behöver alltid ha .js. Och Code verkar vara lite irriterat på det, så därför så vill den inte hämta in när vi inte har då den. Och så ska vi se här, extends är säkert jättefel. Så vi går till webcomponents delen här. Extends känns väl class ska vi ha först. Default class places list extends html element. Då såg det bättre ut. Jag undrade också varför det var alla de här strecken och så. Men vi behöver ha klass som en del av då den här definitionen. Ja. Vad gör den här Frågan är vad den här default-grejen gör. Vi skulle ju i det här fallet kunna skapa väldigt många klasser. Den här. Och så hade vi kunnat exportera dem var för sig. Men i och med vi i vår main.js vill kunna göra så här, import places list from components places list, då blir places list refererat direkt till den exporten som är den default export från den filen som finns, ja, enligt där. Så skriver vi inte export default så kan vi inte skriva import places list på det här sättet som vi gör här. Då hade vi behövt något sånt här. Att vi vill hämta den klassen som är så. Om vi exporterar ett objekt med de olika klasserna som vi har, hade vi då kunnat hämta ut det. Men i det här fallet är det väl ganska bra praxis att på något sätt inte skriva mer än en klass i varje fil. För att vi vill försöka hålla det någorlunda dry eller clean, eller vi vill liksom försöka undvika allt för mycket kod. Just i de här fallen i precis i början så kommer vi att se att ja, det kommer inte vara supermycket kod i de här klasserna, men lite längre fram så kommer det vara ganska mycket kod i de här olika klasserna. Så därför så skulle jag rekommendera starkt att för varje klass man skapar så har man bara en fil och då kan man lika gärna köra export default. Så det är en stor anledning till att vi gör det. Så. Låt oss se, det fungerar också. Innan vi ropar allt för mycket hurra här. Och det gör det ju. Så då har vi då places, kanon. Det var ju bra. Då är vi på gång liksom. Då tänker jag att nästa steg får bli att vi från det här API som vi har så hämtar vi in alla de här sakerna och sen renderar vi ut då sakerna. Sen tänkte jag vi kunde titta lite på hur vi kan med hjälp av Flexbox då i mångt och mycket försöka placera ut de här på ett snyggt sätt och lite med bilden och se hur vi ska lösa det. När jag hämtar data i en sån här klass så gillar jag att dela upp Connected Callback, ta hand om datahämtningen och sen anropar man från den en funktion. Det beror nog lite på att jag är från en sån tid där man körde med callbacks och allt sånt här. Men nu när vi kör async await på alltihopa så spelar det inte så stor roll. Man hade kunnat köra alltid connected till callback och vänta in alla sakerna. Men när man kör en vanlig fetch så kanske det är smidigare bara att köra fetch och sen den response JSON och sen i den sista, den anropar nästa funktion istället för att ha utritningen då in i fetchen. Men det kan också vara smidigt att liksom på något sätt inte bara ha den här connected callback, men att vi faktiskt kan rendera saker vid andra tillfällen. Inte bara när vi har hämtat data, om man vill uppdatera alla, hålla på lite så. Så för att vi ska kunna använda på det här sättet, då vill vi ju då i mångt och mycket hämta datan. Så vi kommer vill få tillbaka en array
med alla de här platserna. Och sen vill vi nog tilldela det till en instansvariabel. Så därför så behöver vi en instansvariabel och de initierar vi då i konstruktorn. Så vi initierar en konstruktor. Och this places kallar vi den, gör vi då från allra första början till en tom array. Och för att vi ska kunna använda oss av konstruktorn så behöver vi anropa konstruktorn i superklassen eller föräldraklassen. Så vi får alla de instansvariablerna på plats. Till exempel this.html som ju precis som this.places blir en instansvariabel eller i det här fallet ett attribut på HTML-elementet. Så superanropet är då ett anrop till HTML-elements konstruktor i det här fallet. Så då anropar vi allt det, initierar ett HTML-element och sen utifrån det HTML-elementet initierar vi då ett places-list-element som i det här fallet då har den här this.places-instansvariabeln. Det här gör ju inte någonting med koden än så länge, men nu har vi delat upp det i lite olika delar i alla fall. Så låt oss gå till den här Connected Callback då och skapa det här, eller hämta den här datan. Så för att vi ska kunna använda await så lägger vi till async framför funktionsnamnet. Sen har vi i det här fallet en response som vi får tillbaka från då fetch API:et som är ett web API. Och i det här fallet så än så länge så hämtar vi då från localhost. Och vi kommer hämta från 45 places. Så vi får se hur vi lite längre fram hoppas jag väl på att vi skulle kunna på något sätt lägga upp det här någonstans och börja använda det lite mer. Sen i den bästa världen så hade vi haft någon try catch finally grej runt kring allt det här. Vi kommer att titta lite mer på felhantering längre fram i kursen. Jag tror att det kan vara redan kanske nästa vecka när vi börjar jobba lite mer med det. Så vi väntar med att ta det tills dess. Det kanske är nästan till och med det vi ska göra nästa vecka. Den här tiden när vi tittar lite på det här med hur kan vi då fånga upp ett felmeddelande då från Fetch när vi inte använder oss av Fetch på det samma sättet som det egentligen är tänkt, men när vi använder det här await. Då vill vi även göra om det här från att vi bara får en respons. Vi kan ju titta lite på den responsen sen. Men vi vill ju göra om det så vi får en respons som är av typen i JSON. Som ju är ett väldigt trevligt format. Som ju på ett väldigt smidigt sätt översätts till då objekt i JavaScript. I och med det heter JavaScript Object Notation. Och vi kan pausa och hålla på fram och tillbaka mellan JSON och jag har skrivit objekt lite som vi vill egentligen. Och på det sättet så vill vi ju att this.places då blir, ska vi se om vi kan få bort det här. Där kan vi lägga den. This.places blir då ju, vi såg ju att i datan vi får tillbaka från API:et som är localhost 4545 eller 8545 så har vi ett dataattribut. Så result.data innehåller då den här arrayen. Och det är precis som det data att vi får från lagerappiet. Det är väl något konventionellt sätt att skriva sånt här på. Så result.data tilldelar då till den här arrayen, this.places. Så då har vi möjligheten för det. Men innan dess så tänker jag att vi, innan vi kommer allt för långt, så tittar vi console.log och sen response. Och console.log resultat. Alltså vi är med på vad som egentligen kommer tillbaka då från API:et i de olika stegen som vi då inväntar. En respons är då, ska vi se om vi kan dra upp den här lite grann. Och jag tror att många är nog redan i JavaScript-kursen började leva lite i konsolen. Jag kan lova att i den här kursen kommer det leva ännu mer i konsolen. Alltid har den öppen egentligen, så man ser alla fel som uppstår. Lite så kan vara smidigt. Ett response är ett response-objekt av prototypen response-prototype, som ju då är
lite olika saker som man kan titta på här som då någonstans i grunden är objekt i JavaScript. Från allra första början i JavaScript så fanns det ju inga klasser som det vi sitter och jobbar med nu. Då fanns det bara de här prototypen som man kan ärva ifrån, vilket man då inte riktigt kan ändå. Men utifrån ett prototypobjekt kan man skapa olika andra objekt. Det är väl det vi kan säga om det just nu. Vill man läsa upp på det så gör gärna det. Det är väldigt effektivt och kraftfullt verktyg i JavaScript prototyper. Det blir lite som de här klasserna som vi är vana vid, föräldraklasserna i då Python till exempel, eller som vi ser här då. Vi kan extenda en klass. Här ser vi lite kring vad det är vi har fått tillbaka för respons. Vi ser vi har fått en status 200. Jag hoppas att vid det här laget så har ni förstått att HTTP 200 står för OK. Det vill säga att vi har en get request som vi har fått ett bra svar på eller ett lyckat svar på. Vi kan titta på headers också. Vi får tillbaka att det är JSON, UTF-8. Och vi ser att längden är då 965 bokstäver. Och man kan titta lite på ja, body och så. Och sen utifrån ett sånt här response prototype-objekt så ser vi att det finns lite olika funktioner. Till exempel då den här JSON-funktionen som vi ju använder oss av i ett senare skede för då att ta den respons som vi har fått. Och sen från det returnera då ett JSON-objekt till då oss som vi då ser är det som händer. Så egentligen det som händer är ju att man har en sträng som man då parsar till JSON med hjälp av den funktionen. Och där ser vi då att vi har fått det här objektet eller de här fyra objekten som ligger i en array och där har vi då de här olika bilderna och platserna som vi då någonstans vill visa upp. Så jag tänker att vi lite snabbt så börjar vi helt enkelt genom att bara skriva ut dem till konsolen, bara namnet och sen kan vi lägga till bilden och vi kan lägga till platsen och vi kan lägga till lite olika saker. Så i render-funktionen, där kommer vi ju när vi är klara med den här, när vi hämtar data så bör vi ju då i det här fallet anropa renderfunktionen så det ritas ut, vilket vi ju då inte har gjort innan. Så vi hämtar platserna, lägger till det i den här this.places och sen anropar vi renderingsfunktionen då. Vi skapar då en lista, en variabel då, och vi utgår då ifrån den här arrayen som vi då har this.places. Och sen använder vi en funktion i JavaScript som finns på array-prototypen. Så för alla arrayer i JavaScript så kan vi använda den här funktionen. Array-prototyp-map. Och så. Om vi kan väl läsa den här lilla beskrivningen här att the map method creates a new array populated with the results of calling a provided function every element in the calling array. Så det som map gör, det är att den itererar igenom en array och sen för varje element så returnerar den ett nytt element till en ny array. Och det är egentligen det enda den gör, den här funktionen. Sen kan vi ju skapa hur avancerade funktioner som helst i den här för att då på det sättet skapa precis det vi vill. Så i det här fallet så vill vi ju för varje plats så vill vi skapa ett element då. Och vi har då att vi har en place och sen vill vi anropa en funktion för den och sen från det då vill vi då returnera ett element. I det här fallet så precis som vi gör i vår artikeln här då så vill vi ju på något sätt skapa ett nytt sånt här element som vi då blir single place. Kallar vi det. Precis som vi skapar single product eller liknande i den här artikeln som vi har skrivit kring web components. Och sen vill vi då skicka med då den här place in till det här nya web components. Men innan vi gör det så tänker jag att bara för att se att det fungerar så initierar vi då den här
nya komponenten. Så vi skapar väl en import single place from single place. Så, och sen definierar vi även det som ett custom element. Så single place. Så. Så när vi då på något sätt ritar ut de här fyra, så vet vi att klassen single place som vi då skapar i components, så ställer vi oss här och så skriver vi en ny fil, alltså single place. Och efter ett tag så kanske man i den här components vill börja lägga underkataloger och lite så, för att det ska underlätta vart man har saker. Kurs man 3, 4, 5 någon gång. Och det är fritt fram. Det är bara att ändra de här. Här. Components, och sen skulle det kunna vara places. Så places list. Om man nu vill ha allt som är kopplat till places eller products eller liknande i vår lagapp då. På samma sätt då. Så i det här fallet så har vi då single place som ligger då på single place. Så då tänker jag att vi bara snor det som finns här. Och så lägger vi in det här. Så skriver vi single place istället. Och sen egentligen bort allt förutom då connected callback. Bara så vi ser att det fungerar någorlunda här. Som vi tänker. Som ni ser så är jag, det är sällan jag gör väldigt mycket åt gången innan jag liksom testar. Jag gillar att när man gör sådana här och det ska kopplas ihop och det ska bli mycket sådana här saker, så behöver man liksom något sätt se till att fungera steg för steg. Och då hoppas vi på att vi får en rubrik places, och sen får vi då single place efter varann. Dock behöver vi nog säkert i det här fallet ändra lite här. Så, och sen vill vi lägga till att list även här ska skrivas ut. Så då har vi ju då att vi skriver places i en rubrik O1 då. Och sen har vi då list som skrivs ut efteråt. Men då behöver vi, istället för att vi har en lista med en array, så vill vi göra om den till en sträng helt enkelt av de här single place-objekten. Det gör vi med hjälp av då funktionen join, som även är en del av array-prototypen. Som tar alla elementen och lägger dem i en sträng med hjälp av då det här som separatorn. Det hade vi också kunnat ha VR eller vad vi nu vill ha. Om vi vill ha mellanslag eller om vi vill ha något annat emellan, så hade vi kunnat lägga in det där. Så ska vi se. Så vi laddar om här. Titta. Och där ser vi då att vi får då places, och i det här fallet då single place 4 gånger. Men ja, det säger ju inte så mycket, men det kan ju vara, det är en bra start att vi ser att allt fungerar. Vi har definierat våra element och så. Så då vill vi ju på något sätt ta den här place som vi har här, och sen vill vi skicka med den in som ett som en attribut, eller som ett, ja, ett attribut in till då den här nya komponenten. Och jag har så himla dåligt minne, så då behöver vi ju gå hit och sen ska vi titta hur vi gör det helt enkelt. Och där har vi ju då att vi i en konstruktor behöver definiera att vi vill ha en attribut. Så vi kan väl ta och kopiera den här konstruktorn och lägga till i vår single place. Och i det fallet så vill vi ju att det ska inte vara this name, det ska vara this place. Och i det här fallet så vill vi ju att det kanske ska vara ett tomt objekt från första början. Sen behöver vi i det här fallet hämta ut då component attributes, så static get observed attributes, och lägger vi här då, och då behöver vi då ändra det här från name även här till då place. Vi vill då kunna hämta ut de här attributen som vi då vill observera ändringar på, och den kommer då kopplas till den. Och sen för att se till att när det väl har ändrats, vi skulle kunna ändra det
från föräldrakomponenten så vill vi kolla om det gamla värdet är lika med det nya värdet, så resonerar vi bara, är det något ändrat så ändrar vi helt enkelt i place och sen får det nya värdet helt enkelt. Och då kan vi ju då i det här fallet hämta this.place.någonting. Så istället för vi har single person place här, så använder vi oss av stringliteralen med hjälp av då de här fnuttarna, snefnuttarna. Det heter de säkert inte, men nu säger vi det ändå. Så kan vi ha this.place.name. Och då har vi då redan nu då användas av det här attributet som vi då skickar in till den här. Så skriver vi någonting här. Ja, i och för sig så gör vi så här istället. Vi behöver ju i slutändan på något sätt koppla ihop det med ett objekt, men i det här fallet så skriver vi bara Emil. Och då borde vi få 4 stycken Emil bara för att liksom se att saker fungerar. Liksom. Och då byter vi då till från då single place som vi hade skrivit innan, men till Emil som då plockas upp. Och här vill vi då istället ta det här place-objektet som vi har här då. Och gör det till en JSON-sträng. Och place. Så då fick vi då in istället för att vi har Emil så fick vi in de här fantastiskt fina JSON-strängarna. Och högerklickar vi inspektera här så ser vi ju att single place då blir en sträng med då de här i. Då behöver vi något sätt för oss, istället för att vi får ut den här långa strängen så vill vi då passa den här JSON-strängen till ett objekt och då på något sätt hämta ut den informationen vi vill ha från det objektet. Så låt oss gå tillbaka till den här. Och så ska vi titta på hur vi fetchar ut allt det här. Här ser vi ju single product, product är lika med och sen stringify. Product. Och sen när vi ska då hämta in det så vill vi ju istället att vi har de här observed attributes och sen vill vi då hämta då från det här placet. Så då gör vi så och sen går vi till single place. Sen vet vi ju att det aldrig kommer ändras så vi behöver ju inte den här attribute changed callback. Vi vill ha den här place och egentligen så det här blir lite meningslöst att ha också i och med att vi hellre bara vill hämta då datan från direkt från då vår getter-funktion som då är en funktion som hämtar ut och vi kan då istället för anropa den med parenteser så kan vi bara anropa den så this place eller this place yeah. Och då kan vi då använda this place.name. Precis som vi tänker oss. Så det som händer här är egentligen att vi då kör anrop till den funktionen som då returnerar ett objekt som vi då har hämtat från i det här fallet single place-attributet och sen passar den det. Så man kanske inte ska skriva upp det här 12 gånger för så behöver den passa ett objekt 12 gånger. Men istället så i det här fallet så gör vi en liten litet this current place lika med this point place och sen tar vi current place lägga här då istället så hämtar vi bara och passar en gång istället för då att passa massa gånger beroende på hur många attribut vi då har eller vill rita upp så då har vi då tillbaka att vi har då Värmeparken, Hoglandspark, Brändaholm och Rödebybacken så på något sätt så är vi ju ändå på G här. Vi har ändå fått till så att vi får ut namnen. Vi skulle kunna hämta ut bilderna och lite så. Så låt oss förvarga de här elementen. Skriva lite olika
Jag skriver lite CSS-kod för att få ut på ett bra sätt. Men innan dess så kan vi ju på något sätt, om vi då gör en... Det finns ju redan en div egentligen runt kring allt det här. Om vi tittar här så ser vi ju att de här elementen heter single place och sen inuti den så finns det en H2. Så vi kan i vår style.css som finns här, kan vi skriva komponenternas namn. Precis som vi skulle kunna styla alla p:n så kan vi styla alla single places i det här fallet. Och den koden får då en sak här. Och där kan vi då, om vi vill till exempel ha att border top är en pixel, den är solid och den är någonstans ljusgrå. Så kan vi då för alla de här single places få en sån här streck någonstans, hoppas jag på. Kunde vi lösa inte. Eller? Där. Eller finns det något? Det borde finnas kan jag tycka. Det kanske ni gör. Vill jag in den va? Det borde finnas en båda, men den finns inte verkligen som. Vi kan ju i alla fall på något sätt se till att vi lägger en form av main tag här. Så vi får det ut lite från väggarna. Det brukar vara uppskattat på mobiltelefonen. Så vi kan väl i vår style.css även skriva main. Och sen vill vi ha någon form av padding runt alltihopa. Och lämna 1,75. Det brukar vara ganska bra. Där får vi in det lite så det blir lite trevligare. Ofta så kommer vi säkert också vilja använda de här verktygen. Så vi ser vilken. Hur det ser ut på en mobiltelefon istället för då. På andra ställen. Lite udda med de här borders som inte riktigt vill synas. Men så för då. Och då vill vi säkert att det här ska vara en display flex så vi har någon möjlighet för att då flytta runt på alla de här sakerna som finns då i vår HTML. Och jag vill nog att det ska listas som en kolumn, så ovanifrån och ner. Så därför så har vi flex direction och den får då bli kolumn. Då har vi då att vi lägger alla element under varandra som finns då i single place. Så om vi då efteråt lägger till någon form av ganska... Gör om detta lite faktiskt. Vi tar flex direction row. Nu ser vi att det blir en form av improvisation här. Så vi börjar med att lägga till bilden helt enkelt. Source och vad hade vi där? Någonting. URL kanske? Current place. Och så. Och sen vill vi ha en alt-tag som då är namnet, tänker jag. Så någonting. Och sen har vi en H2 och sen har vi kanske en P-tag med då currentplace.username och sen vill vi sådär nu. Så. Och sen kanske vi vill längst ner ha en med då. Oj. Current place. Latitude. Komma. Current place longitude. Och sen kan vi lägga någon sån fin parentes runt. Och sen kacka med dator. Någonting så.
Kanske är det vi på något sätt beskriver ut i en sån här element. Och då har vi då en bild så vi får lite text där någonstans och det ser lite kajko ut. Men det får vi väl se till att åtgärda. Vi kan i alla fall skriva ut bilder, vi kan skriva ut lite olika saker här. Vi får till och med en skidbacke på slutet också uppe i Rödeby. Så ska vi se, kan den bli så, tack. Så har vi en telefon. Så där kanske vi vill att bilden ligger ute till vänster. Vi har då ett element borta till höger då med någon form av text då. Och sen ligger de tre under varann. Så vi vill ju egentligen ha, oj, vi ska göra så här. Så vi vill egentligen ha två element från början, så då lägger vi in div runt de tre här. Och då kan vi då använda det som att bilden, vi använder row för single place-elementet och sen använder vi column för den diven som finns då inuti. Vi kan ju flytta in det så det blir lite tydligare. Så flex direction row för single place och sen kör vi single place image och sen vill vi kanske att den ska bara vara bredd. Under pixlar kanske. 200. Och sen vill vi även ha då single place div. Och där vill vi att det ska vara display. Flex. Och sen vill vi ha flex direction. Hallå. Och då tar vi en titt på hur en sån sak tas an. Nu fick vi den här strecket, vad kul. Och där ser vi ju att vi får en bild och vi får då även någon form av text ovanför varann och den här komponenten. Så än så länge så ser det väl ganska bra ut. Vi kan väl kanske säga att här vill vi ha lite justify content och där vill vi ha då space between. Och sen vill vi sätta bilden kanske istället för att vara bredd så kanske vi vill sätta den till 45% och detsamma på. Se. Och då borde vi få 10% emellan som väl gör att det blir lite snyggare i alla fall. Och än så länge så har vi ju ändå, vi visar upp fyra fina bilder, vi har lite olika text och vi har en användarnamn. Vi kanske vill koppla ihop dem lite mer så vi kör 48 48. Tydligare. Vi får lite att det blir oj, lite overflow och lite så. Det hade man ju kunnat lösa på ett ganska så enkelt sätt. Jag tänker att det är väl ungefär så här långt att man behöver göra i även i kursmandet. Så jag tänker bara att vi tar en snabb återkoppling på eller repetition av vad vi har gjort, hur vi har gjort det och lite så. Och sen stänger vi inspelningen, laddar upp den och sen är det dags för att fråga igen. En liten stund. Så där har vi ungefär det man ska göra även i Kusmodet och i utan kanske att rita upp en bild och lite så. Första vi gör är ju att vi i index.html har definierat ett sånt här custom element som heter då places list i det här fallet. Vi minns att vi alltid måste ha ett bindstreck, minst ett, och att det måste bestå av två ord då. Vi har laddat in main.js, vi har använder defer-taggen och vi använder module för att kunna köra imports. I main.js importerar vi några klasser och sen definierar vi de här custom elements för att vi ska kunna rita ut dem. Och varje custom element måste då vara en klass definierat i JavaScript då, så klassens namn, den måste köra en extend eller ärva från HTML-element. Och vi måste ha connected callback som är den som anropas när webbläsaren, och JavaScript i det här fallet, parsar igenom HTML-filen. Och det är då den som anropas och allt utgår ifrån då den här connected callback. Och det finns även andra sådana här livscykelfunktioner som på något sätt görs för olika tillfällen. Om vi till exempel städar när vi stänger ner en komponent och lite sådana saker kan man göra det.
Och det finns en länk till det i materialet. Sen när vi då vill rendera ut så kan vi skicka med attribut. Så vi kan till exempel definiera place. Har vi enkla saker så kan vi bara skriva ut det här. Så till exempel när vi såg att vi skulle ändra från Andreas till Emil. Eller från Emil till Andreas eller vad det var. Så kunde vi bara skriva Emil här i den här. När vi skickar med objekt så stringifierar vi det med hjälp av json.stringify. Och sen i sync place kan vi då hämta ut det och parsa den delen. Med hjälp av funktionen då this.getAttribute som då hämtar in då den här JSON-strängen och sen parsar vi den och returnerar den och ritar ut den. Och sen på slutet så tittar vi lite på Flexbox. Det kan vara väldigt, väldigt smidigt och användbart i sådana här sammanhang där vi kan rita ut olika saker på ett väldigt enkelt sätt. Så det är ungefär vad vi har med på vad blev det? 50 minuter ungefär. Jag hoppas att det har varit trevligt att titta på och att man har lärt sig någonting av att sitta och titta på mig som kodare. Så jag avslutar inspelningen och sen kanske någon fråga om det är någon som har. Annars så stänger vi ner.